där i stan som leker fin. Han är punk men han tar lån för att åka limousin. Pressad ut av gangsters, han är hooked på kokain. Han geggar som en målvakt i degas kortskin. Sen har vi Katrin, hennes liv i Halloween. Presentera dig själv. Sabotage. Jag ska möta Kim Malmqvist. Finsk alkis. Hyper, ja. En trevlig påg. Hyper. Vissa kallar mig hyper av någon anledning. Ja, vi battlade då första eventet som Ozone hade 2010. Och det är då 8 år sedan på Wickmanska i Lund. Där jag blev då ditlurad av Kim och Murre då, som var insnöade i den här grindtime-grejen. Och hade inte riktigt koll på då hur vad förskriven battle var. Den minns ju alla som en riktigt bra battle. Kanske Sveriges bästa. Jävla skit. Ja, men landslide förlorade den, säger vissa. Det var inte snack om saken. Skulle jag vilja säga. Har du hållit in mycket ilska sen dess mot Sabotage? Ja, men bara för att det var inte så mycket att, som vissa säger, att jag kanske borde fått vinsten. Utan mer att han körde över mig så kraftigt och så. Och det har tagit, det håller i, det känner jag inom oss själv. Jag kunde gått hållt tillbaka lite. Ja, annars så men jag har ju vunnit hur många gånger som helst av honom i Battle for Middle Earth 2. Fan, han är dålig där. Jag brukar välja Goblins med flit för att han är så jävla dålig. Så har han dvärgar och sånt. Hjälper inte. Så jävla dålig han är. Så jävla dålig Lord of the Rings. Det vill säga att det var kul så länge det varade. Det är synd att den här grejen kommer dö idag. Ja. Till exempel Hyper har liksom ingen, gör inte musik och sådär, så han kommer liksom aldrig eller skriva rhymes med mig. Det är lite tråkigt. Han har en podcast, tror jag. Jag ska inte göra någon reklam här för den. Eller jag tror inte han har en podcast. Även om inte vi har några dummare som dömer idag, så kommer vi alla döma Sabotage idag. För vem man är som person också. Ozone Battles! Välkomna till hyllningseventet. Vi har samlats här för att hylla en mycket vacker tid i svensk hiphop-historia. Om ni är här så har ni bidragit på ett mycket positivt sätt till den svenska scenen. Visa varandra lite själva, lite kärlek. Och med det sagt... Vill du säga något? Ingenting. Aj, shit. På min vänstra sida, Sabotage! Yeah! På min högra sida, Hyper! Ska jag börja? Ska jag börja? Nej, jag kan börja. Ozone startar med bra relians. Vi tog små söta steg som när barn går på dans. Jag var inte snabbast när startskottet brann. För jag älskar jaga riggar. Bakhåll med gun! Folk tror att du är real som ett bra hologram, men du skjuter inte skarpt som en fartkontrollant. Jag borde putta ner dig som en spakor för damp, för det låter som ett white trash talkshow-program. Jag vann på Wickmanska, du har fått din chans. Nu får du smaka... Jag vann på Wickmanska, du har fått din chans. Nu får du smaka snopp lång som travpollesvans. Vad hände med din träning? Din bra kropp försvann. Jag gick från stor, stark och styg till en glad, tjock madame. Jag säger fuck dig din fisse man. Jag tar det på dans. Shit, min stil låter rich. Som ett kardborreband. Jag stiger upp från under jorden. Avloppssubstans. Mina bars tar mig högt som en stavhopparman. Dina texter är rasistiska. Lagbrott för fan. Du har säkert redan dömts för något hatbrott i kans. Ta upp två pistoler som jag har till hands. Och sträcker ut mina armar som jag går balans. Då
Då snackar jag om krig som en soldatkonferens. För du får shots runt omkring dig som en barmusikant. Kom bara. Jag är 30 nu. Och är du högerextrem som din far Peter Mangs, så får du känna på en vänster takockupant. Ja, det var det. Jo, Henke. Det här är sjukt svårt. Jag har blivit lite tjock, men tro mig, detta är du också om 7 år. Och det är bara en tidsfråga innan du också beskrivs som en kaka som är färdig, ur form. Du och Jukka hade gruppsex med systrarna Märak senast ni kickade i Ozone. Nice. Jukka tog den snygge. Du fick brudet som liknade Smojo. Så no offense. Men den battlen var som ett dåligt skämt. För ni höll fan inte måttet mot samerna som rasbiologiskt tänk. Jag menar, det borde varit enkelt. Ni har ju gått på hiphop-högskolans spinneri. Och ja, det existerar. Någon jävel har till och med CSN-berättigat skiten. Så vänta, vi betalar alltså seriöst skattemedel för att folk som du ska kunna skriva rap på CV:t. Låt det sjunka in. Hiphop-högskola. Jag menar, existerar det ens en riktig lektion? Hur fan ser det ut när ni sitter på prov? Fråga 1. Vem vann battlen mellan Grizzly och Jimmy Pistol? Fråga 2. Vem reppar orten bäst? Kan ring eller stor? Beskriv med rimmande ord om varför du tycker hiphop är coolt. Va? Jag menar... Vad tänker Henkes examen? Propeller, keps och föräldrarna stolta. Klipp till en arbetsintervju när han ska ut för att jobba. Arbetsgivaren bara... jag ser att du har väg i flow. Men bara godkänt i att prodda. Men vet du vad? Ja, det ser riktigt bra ut, Henke. Välkommen till McDonalds. Och Henke bara, fuck, om jag bara fick godkänt i multirim så hade jag kunnat vara toalettansvarig på Boy och King. Det där är bara ved i elden och skiten brinner som satan. Så att du går hem med ett mord idag är som Kurdistan. Finns inte på kartan. Kärlek! Jag förstår att du är lite sådär bitter över min examen. När du ansökte och inte blev antagen. Jag hörde dig snacka om någonting. Lite jävla fett och det var massa av McDonalds och Burger King. Du är skithyper. Man kan säga att du är gris på långt håll som en polissniper. Som en polissniper. Har ingen hoj men oj, du liknar en vit biker. Inga muskler men kropp som Honda i Street Fighter. Jag dyker upp på en av era G-ciphers. Sätter metallen mot din mun så du ryker som en weed viper. Battla dig fuck vad lätt. Det är vassa blad som sammansätts. Skicka dig till lasarett, liknar dess en pastarett. En smart ung och poppis, du är bakfull ni tjockis. Mina boys popped trunk som på bakluckeloppis. Och du skulle inte förvåna mig om du hittas död i någon buske när du släpper ut skit som en slapp jävla rövmuskel. Och det jag vill komma till är att Kim är ingen skön snubbe, för folk går när de ser han, som han var en grön gubbe. Ja. Och när din bästa vän Mr. Cool fick ta emot bombhot, då visar du för världen att din attityd är konstgjord. Det verkar som i alla snackar hårda bars i sångbooth, men pysen är det hetta till. Är ni boys fucking ånglok? Du är hyperaktiv så du behöver lite gränssättning. Dina bars är inte tunga längre som din bänkpressning. Du klagar över mitt papper i våran första pennfäktning, men du fattar inte att allt jag gör är trendsättning.
För helt plötsligt skulle alla ha papper och jag fattade något. De snackade på tv på alla jävla håll. Jag såg polisen på stationen som hade något protokoll där Timo begripen inom papperskontroll. Så du kan gärna dissa mig för mitt papper och du kan försöka. Men det är 2018, ingen vill vara papperslös. Ja. Henrik Paulsson. Du är inte direkt någon Henry Bowers. Så du får pisk idag, så ser du som risterapi som Hans Scheike. Fast inga ungjävlar. Och om du gör en jucka och knuffar mig så kommer du se mig svinga som en gungbräda. Utan ansträngning. Så när jag höjer näven så är det bäst du stolt sätter truten som tandställning. Jag snappar om en bitchlap till en fistjäv. Det är vad jag kallar för handvändning. Så vi kan se din käke gå i kras som en påse glas. Jävligt snabbt. När jag uppercuttar dig så hårt att du hänger i luften i typ 15 sekunder som Kraxons hand. Om den skiten ens varit sann om att han fick lov att skaka han med hyper. Så ärligt, det är Kraxen. Vem fan bryr sig? Så jag är ledsen Paga, men jag är Dexter Morgan. Skräck och plaga när ditt skelett är sågas och läggs i påsar som slängs från båtar i säckar, skålar, bäckar, åar med en sprättad skara. Sänk som en sexa vodka. Sänk som ett skepp vars däck har bombats och sprängs till stoft av en bättre flotta. Så se hyper gå bänder på han. Bänder på han. När en råtext stål sätts i hård press och en text på plåtar. Dina vänner kan dra hem och gråta. Fälla tårar. När jag går Jumanji på och ser till att hela din crew läggs i lådan. Och Henkes brud kallar han för toffel. På sättet han diskar och kan få tvätt och torka. Men den skalliga syster nära kallar han också toffel. Men det var bara för att det var så jävla lätt att sätta på han. Hej. Kim har älskat vikingatiden sedan han var jätteliten. Läs säkert 100 böcker om den. Han är bäst på skiten. Men är du en som hatar blod och Kim bjuder på barbecue, spring för han serverar rått lamm och tjata asatror. Och när jag säger överdrift då vet han vad jag menar. Göra vapen utav grenar. Med nakna män från Gena. Leka krig onsdag kvällar, vi ses på Alestenar. Du tror på Freja, Oden och troll och massa väsen. Uppväxt på Linnero. Vikingavägen. Där blev du rassig i smyg. Du tyckte Ahmed var dryg. Du blev retad för din fåfäll och din kassa av tyg. Och när din utländska granne skrek, vi behöver hjälp här nere. Då tittade du mot fönstret och svarade, hellseger. Ja, om ni undrar varför Olsson lägger ner så ska ni fråga lille Kim. Vart är alla pengar? Vi har inte fått någonting. Har du bränt alla pengar från alla event? Bränt alla pengar från alla event? Lokalen kostar mycket. Fucking jävla skämt. Alltså jag vill bara säga en grej nu. Du gör mig galen. Du har tagit Ozon till graven. Som en liten tröst så kommer jag sätta 100 spänn här på att jag tror faktiskt att denna förrädaren har Katla-märket på sitt bröst. Kan du visa bröstet då? Alltså är det någon som vill... Är någon? En hunnig? Jag har ju kattar. Visa ditt bröst, Kim. Visa mitt bröst. Visa ditt bröst. Har han förrädarmärket? Har han förrädarmärket? Har han förrädarmärket på sitt bröst? Är det hunnig? Jag har förrädarmärket där. Jag får se. Kolla. Vi ser. He destroyed this shit. Jävla... Tängel. Han snackar om... konstiga saker. Ursäkta för hur min röst låter. Men han gör en obehaglig rad bara för att han ska kunna se mina bröstvårtor. Jag var med, ville gå med på den raden och rida den. Det var också lite grann för att jag var jävligt sugen på att visa den. Skit i det. Missen av battle-scenen var jätteskön.
Långt innan varenda bräcklig nörd som var tre äpplen hög stod och gapade som att han var beredd att dö. Samma fixar som hade kollapsat vid en enkelstöt. Och folk som körde fake real talk och byggde luftslott skulle fått munkorg. Så säkert om jag tänker högt. För jag vet att vissa vill slippa att höra det. Så de trycker fingrar i öronen. Knyter bindlar för ögonen. Men det är klart att hela scenen står stilla när Åsons rörelse inte är en rörelse. Har jag fel? Nej, det har jag inte. Det är inte vad de har tänkt. Och helt ärligt. Ris var basen. Vi snackar indisk gryta. Vi gick från att ge scenen glöd till att behöva se den dö när vi la skiten på hyllan. Och Arman och Anton var lätt bäst bland eliten. Och placerade inte mig på topp 10 tillsammans med Noah, Jimmy, Alex, Gisli, så har ni fan aldrig förstått det på skiten. Mm. Fuck. Det är som att de har blandat ner något sanningsserum i min rusty nail. Vilket leder mig till ditt alkoholproblem. Du är nykter alkoholist. En absolutist. För en absolut drink lämnar dig som ett jättevrak. Så ditt missbruk är som en livslång våldtäkt som arrangerat äktenskap. Jävla väckling. Jag svär på allt från Glenlivet till Bacardi och Nice. Och dyker upp på festen med mer järn innanför västen än Marty McFly. Jag heter Henke. Jag har svårt för att dricka. För min alkoholkontroll är den av en 12-årig flicka. Men vet vad, Henke? Jag gillar dig på riktigt. Så jag vill faktiskt hjälpa dig med ditt problem. Så här är ett tips att ge. Har du fått mer kontroll över ditt drickande? Kolla här nu. Så, tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Ta lite mer whisky. Nej tack, jag ska inte dricka mer. Fuck, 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 jag har inte tänkt på det innan. Fan, du är verkligen löst det där. Damn. Fuck! I got some battles, sticks and stuff in here. Skulle vi in det eller? Ja. Tack så mycket Kim, ja, tack så mycket för de här åren. Ja, det var kul Henke, tack så mycket. Det har verkligen gynnat mig jättemycket det här. Mig också, jag har blivit miljonär på det här. Precis. Jag har gjort sviniga pengar. Ja. Badar i det nu. Att jag köper de här Eldorado-bröden är bara i princip så. Precis. För att då disguisa vad det egentligen var för bröd hemma. Ja. Ska vi köra seriöst? Ja, vi kör. Gör ja, det, vi kör seriöst. Ja, jag var inte seriöst. Okej, ja. Jag har precis battlat Sabotage, det var skitkul. jag gillade... säger det för kameran, Cyclone var absolut bäst. Okay. Han, jag tror kanske han är bäst utav alla oss på battlen. Jag tror det också. Ja, egentligen. Tack så mycket. Anmäl honom. On the real. det var kul att battla Henke igen. Och det var ball, men kvällens jävla världens battle är definitivt som Cyclone. Nej, men jag tror att det var det nu, alltså jag tror det nu. Om det hade fortsatt här nu så hade nog Cyclone varit en av de bästa. Lätt. Jag frågar. Ska ni köra om då? Ja, jag har druckit så jag är berusad. Jag är definitivt topp 100. Ja. Definitivt av alla 100 som har kört är definitivt topp 100. I Sverige. Jag skulle placera bland topp 100 också. Mm. I Lund. I Lund, definitivt Lund. Ja, jag vet inte fan, det var ball. Det var jävligt kul. Tack som fan Henke. Tack som fan Ipo, verkligen alltså. Kör över till Tim och du skulle vara med här. Ja, han skulle ställa frågor. Tim och du skulle ställa massa frågor. Frågor? Ja. Om hela den här intervjun. Vad händer nu? Vad händer nu? Vad händer nu i er karriär? Vad ska du göra nu då? Ja just det, okej. Okay. Just det, du kan ju berätta vad du gör. Var pappa. Shit. Hej. Alltså, jag sa vi tar typ min familj. Nej. Onödigt. Fantastiskt.
Det är det faktiskt. Men det, vi kan vara lite djupa, det är fantastiskt. Okej, jag var fast. Jag träffar faktiskt, lite kul, vi träffar varandra precis innan battlen. Och jag hade min mobil och jag smög efter Kim och hans son. Jag tänkte att det skulle vara skit. Jävla obehagligt. Det är så jävla obehagligt. Jag tänkte att det skulle vara kul. Vi var på toaletten. Det behöver inte typ. Nej, okay. Nej, men jag tänkte så, fan vad kul innan film. Så jag gick bakom där och typ så, men då hade jag inget minne kvar på luren. Så det failade lite. Så jag gick fram och så fick vi träffa varandras familj. Min familj är så jävla mycket bättre. Men det var bara för att jag hade halva familjen där. Hade jag hela så hade det ju varit dubbelt så bra. Nej, men Kim, du är säkert en jävligt bra pappa. Om man jämför med Jimmy Pistol. Vi börjar med att plugga Grizzlys TP-podden. Och Grizzly och Gaston måste ni checka. Och Grizzly, kronan och klaven med organismen. Riktigt fett. Nej, jag tar det på mig. Detta är ett värde tagning 100. Det är mitt fel. Kort och gott, Henke, du gjorde en jävligt ball match. Du gör musik fortfarande. Jag sysslar typ bara med podcast just nu. Mata grisen podcast. Det handlar om typ samhälle, vetenskap, samhällskritik, problem, historia. Vad gillar du? Jag på de poddarna jag lyssnar på är Peter Dokumentär. Okej, men det är det det handlar om i så fall. Det handlar om Peter Dokumentär. Okej. Och du gör sabotage. Och fyll i, för jag kan inte. Nej, men vi kör det. Så djungeln med grabbarna. Bästa pojkbandet i Sverige. Uh-huh. Det finns inga andra. Lätt, vi är bästa. Så finns det, säg någon annan som är bättre än oss på scenen. Har ni gjort någon ingen julåt? Annan. Boom, har ni det gjort kan någon säga. Jullåt? Jullåt, de. La Danza gjorde jag. Mm. Var det någonting du kände var lite konstigt och tufft? Jag kan ju säga nu till kameran här, och den med systerna med. Ja, fy fan vad ni knuddar. Nej, Henke har, jag tyckte det var kul att säga att Henke hade sex med systerna med, men det har han inte haft. Nej. Nej, jag ville bara att han skulle bli ledsen. Du vill inte ha beef med systrarna med. Nej. Och jag förstår det. Tack Henke, det var jävligt bra. Så jag tycker du är skitbra. Detsamma.